fan, så där har han nyss sagt. Han har kört att skåna förr, så det. Och då understyr det helt där, men de har haft en bil, man tappar lite bort och nere. Eventuellt kanske ett till salu också. Kanske lite halvrestabelt att låna ut en bil man ska sälja. Framförallt att låna ut den till Reine. Vi ser här, där kommer han i alla fall. Som sagt, jag har ett par snabba kvar, bland annat Holberg. Nu har vi länge till Lestander med Lona som Skåna i spår. Han hälsar på bra där uppe. Och nu tror jag någon växelmiss som han helt enkelt äktar bet. Han kommer ut lite i röta. Inte farligt, men han tror han naturligtvis lite bakom det.